för hög ljuda. Det här är en av de låtarna. Så att ni har känsliga öron, inte har hörlurar, rekommenderas det att hålla för öronen. Den här låten är om våran vackra kollektivtrafik som vi har i Göteborg och hur mycket vi uppskattar dem och det de gör för vårt samhälle. Om ni vill lyssna på den här låten igen så kommer den på Spotify om 2,5 timmar. Ska vi köra fullständigt? Jag vet inte. Vi kör, och så får vi se vad det blir. Ja. Yeah.